Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Feeling good. Välkommen ner. Så trevligt. Men vad säger vi om det här då, Lagelia? Jag är min lilla stjärna. Jag är så nöjd med dig. Jag måste säga, jag var lite nervös. Men när jag hörde dig precis första ton, it was like, she got this. Jag är så glad därför att jag hörde så mycket mer om din röst i den här låt. Det var fantastiskt. Det var så mycket mer range. Du har ju en fantastisk röst, så egentligen hade du bara kunnat stå här helt själv utan, men dessutom har du ju paketerat i ett jättenummer med coola dansare och det är så mycket energi så att det är ju helt onödigt att ha publik här när du kliver ut. Det finns en fantastisk film som heter Bugsy Malone. Det är en av de största gangsterfilmerna. Den är bara med barnstjärnor i. Alla i din ålder. Och du skulle, om man gjorde om Bugsy Malone idag i USA eller vad du vill, du skulle vara självklart som den stjärnan. Margot, din karriär har bara börjat. Hur ska du kunna misslyckas med det? Det går att tänka sig. Margot, jag är nästan i chock. Inte för att jag inte visste att du var så här bra. Men alltså, du kom ut och briljerade nu. Alltså, din röst, du har utvecklats enormt. Och man ser på dig, alltså, du vet exakt vad du gör. Du känner din röst, du kan dig själv på scen. Du äger scenen. Det här var så sjukt bra! Alltså, wow!